lagen, publiken, bänkar sig för första derbyt. Men oftast passningarna som man är känd för att leverera. Malmgren, Tarenius för, Trädunklipp i mål i powerplay. Hans andra mål under Bräby överlägen, totalt sjunde. Utom när Kasper Karlsson går på sätta press och den där i blind och för Tandun Terjesen i mål. Och då är det 0-2 efter en frikostig bjudning ifrån. Din Morelius i samarbetet och Lindberg i mål. Och då är det 0-3 när man snurrar upp, spelar ut, kör över Jönköping just nu. Publiken försöker att klappa igång och det ger resultat. Simon Hult reducerar 1-3. Morelius 3 mot 2. Morelius är särskilt hur det med noll. Och Lindberg 4-1. Lindberg 2 mot skydd. 2 raka. Slutet av tredje perioden. Nästa mål måste bli Jönköping, så det blir det också när Anders Jakobsson trycker iväg den här rakt upp i krysset. Och Johansson. Åkerblå spelare där rakt i gapen på Rönnklint i mål! Helt fel spelare att ge det där läget. Martin Rönnklint. 2 mot skydd. Tydlig och dominans åren igenom. En trepoängare på 12 senaste mötena. Och det där är nära och det är mål också. Det får man lite stolt in också i hemmalaget där Lind. Framför Tarenius. Tarenius. Och då har vi straff. Efter att Pelle chansat ytterligare krypa närmare. Men det är Tarenius i mål. Sommar skjuter, sommar gör det. Och då skiljer det. Fadde minst här i Jönköping då. 5-4 här. Ser man inte ut kunna upprepa bedriften från i fjol. Och här är det istället Anton Hedin som skickar in 7-3. Och sen applåderna. Du har levererat här ganska väl tänkte jag säga. Och då kan istället Libring Lindqvist göra sådär. Anton är undantagen för Jönköpings seger och här så ökar man på Tranmontärjesen. Lind, Libring Lindqvist och Sankell i samarbete. Det är vackert, det är tvåsiffrigt i utklassning. 3-10 utanför att Mullsjö har stått för 3 poäng. Man vinner läktarkampen, man vinner matchen på plan. Man vinner de viktiga momenten. Match där på tal om Nykvarn. Jag tror att just Nykvarn man möter är då för Mullsjös del. Då den,